att tillgängliggöra själva texten då. För att när den väl har en bra struktur som gör att den hittar fram till en sida, så gäller det ju då också att kunna så här, förstå den på ett bra sätt. Och precis som Niklas redan har sagt och som ni redan har fått skriva, så är fokus på målgrupp och syfte det absolut primära även där. Att tänka igenom så här, vem är det som ska läsa den här texten? Vem är det som har tagit sig in på den här sidan? Och varför ska den läsa texten? Vad vill jag att personen ska göra när den har läst klart? Finns det liksom, vad vill jag ska hända när den har läst klart den här texten? Eftersom det är förutsättningen för liksom både att jag får ut vad jag vill med att ha en hemsida. Alltså varför har jag den här för informationen ute? Men också för att göra det, för att precis veta vem det är jag ska tillgängliggöra för. För det är verkligen en balansgång där på något sätt, att gör jag en så här supportsida för mekaniker på Fiat, så kan jag liksom använda en viss sorts språk och en viss sorts liksom layout och stil, medan jag är det för barn eller jag är det för personer. Så det är verkligen liksom på något sätt att avgöra vem sidan är för och anpassa text efter det. Precis. Och det precis, det kan ju vara så att jag gör den för en väldigt specifik målgrupp. När jag pratar vidare nu så kommer jag utgå från att dels att de flesta som är här, men också för att göra det så lätt som möjligt, att vi talar till någon form av allmänhet, liksom, att vi vill göra det så enkelt som möjligt för så många som möjligt. Och det första som man kan tänka på då, det är det här med läsbarhet. Att typsnitt och storlekar gör texten enkelt läsbar. Att ha ett enkelt, rakt och tydligt typsnitt. Återigen här, det kan vara lockande att liksom använda snygga, häftiga typsnitt eller som rör sig eller blinkar, men vill jag att information ska nå fram så är Times New Roman väldigt mycket mer effektivt för det. Liksom. Och att använda att ha text som är stor nog för att den ska kunna läsa på ett enkelt sätt. Att skriva enkelt, kort och konkret. Det kan låta väldigt basalt, men framförallt på webben så är det ofta så att folk navigerar väldigt snabbt. En läser kort, en läser en del av texten, en vill hitta fram till den information en faktiskt söker just nu. Så att vara konkret och skriva kort och lättfattligt är ganska basalt för att nå fram med information just på webben. Och att skriva aktivt istället för passivt. Och med det menar jag att en tilltalar läsaren på ett sätt som är aktivt istället för passivt. Om jag skriver biljett erhålles vid ankomsten, så är det ett passivt sätt att skriva. Men om jag skriver du får din biljett när du kommer, så har jag på ett tydligare sätt förklarat vad är det som kommer hända med dig som läser den här informationen. Och det är ganska bra att ha med sig att använda aktiva verb. Alltså kontakta oss. När du gör det här så händer det här. Att använda verbformer som är aktiva. Det är ett ganska bra sånt allmänt tips att ha med sig. Och som någon slags litet exempel på de här olika sakerna så har jag en sån före- och efterbild från vår hemsida. Det är svårt för er att läsa kanske, men det här är en sida där vi presenterar personalen på Teater 23. Och det är på vår nya liksom, färdigstrukturerade sida, men det är innan texterna blev uppdaterade. Så här kan vi läsa förvisso informativ text om Anna och Björn. Vi kan se deras yrke, deras födelseort, hur länge de har jobbat på Teater 23 och e-post. Sen får vi lite fun facts som att Anna älskar paltsnö och snus, eller att Björn är en statistikälskande vexillogist med en soft spot för ost. Och det är ju det här är informativt och så. Men när vi satte oss och tänkte så här, vem är det vi gör den här sidan för? Och vad vill vi att de ska göra när de har läst klart? Så var inte det här kanske den mest, liksom, det bästa sättet att skriva på. Så efter lite omarbetning så
Niklas, nu behöver jag att du sätter i sladd i min dator som finns här i. Så att efter lite omarbetning så ser texten ut så här. Därför att vi kom fram till att det vi tror att folk vill göra med den här informationen, det är att en kanske har varit på en föreställning eller ska gå på en föreställning och en vill lära sig mer om hur en teater fungerar. Vad gör de olika personer på teatern? Vilka är de här skådespelarna som jag har sett på scenen? Och då har den fått informationen Anna är teatertekniker och ljussättare som den absolut första informationen som dyker upp. Och sen så får jag dessutom en förklaring av vad det innebär och vad Anna gör på sitt jobb. Och vi avslutar med kontakta Anna och får e-postadressen. Därför att det är ett aktivt sätt att säga det här är vad du kan göra nu om du vill veta mer. Och erbjuder också den informationen som en avslutning för att det är vad jag vill och tror att andra vill göra när de har läst klart den här texten. Så det är som ett någon form av exempel på en omarbetning av en inte dålig text men till någonting som känns mer användbart. Nästa del är strukturerad text. Det är alltså att helt enkelt bygga upp texten på ett så lättfattligt sätt som möjligt. Tydliga rubriker och underrubriker kan också låta självklart. Men det ofta kan en sitta, det har ni ju gjort kanske nu med menyerna, ofta kan en sitta och diskutera ord länge för att komma fram till vad som är det mest informativa, vad som stämmer bäst överens med vad jag vill säga. Så till att börja med att ha samma rubrik på texten som på den knappen jag tryckte på för att klicka mig fram till texten. Att vara konsekvent i den, fortsätta den här konsekventa strukturen. Och att ge informativa underrubriker. Har jag en lång text, stoppa in mellanrubriker. Hjälper till jättemycket att navigera i texten för vem som helst. Både den som läser och ser, men också framför allt för den som använder en skärmläsare som får en mycket större möjlighet att navigera mellan olika stycken av texten och inte behöver sitta och lyssna igenom hela texten för att komma fram till det stycke som man vill åt. Informativa ingresser är en sån favoritgrej som jag har. Plocka ut, vad är det viktigaste? Vad handlar den här texten om? Sätt det först. Jag har hittat fram, jag ser på rubriken att det här är vad jag tror att det här är vad jag vill veta. Att få läsa en kort ingress som berättar, det här är vad den här texten handlar om. Det liksom besparar mig tiden att sitta och leta mig fram och läsa hela texten innan jag förstår att det var någon annan rubrik jag skulle till. Sen jag läste det så har jag verkligen reflekterat över att jag lägger mer tid ofta på webbsidan att leta efter informationen jag söker än att det tar för mig kanske att läsa den. Liksom. Alltså jag lägger mer tid på att leta efter en adress än vad det tar att liksom kopiera adressen och läsa adressen. Just. Det är ganska mycket som information på något sätt. Och pratar om det här är återigen, liksom, det gäller ju vem som helst av oss, men pratar vi om funktionsvariationer som att ha liksom koncentrationssvårigheter eller dyslexi så kan det verkligen vara avgörande för om jag orkar läsa den här texten eller inte. Att jag får liksom en kort samlad information i början av texten. Och disposition. Att ha dela upp texten, inte ha massiva textstycken, hjälper jättemånga att ta till sig den på ett bättre sätt. Att göra det luftigt, ha radbryt mellan varje del, att om man kan göra punktlistor, det är också ett sätt att liksom göra texten mycket mer överskådlig och göra det lätt för att liksom sortera texten. Det underlättar kognitivt väldigt mycket. Och naturligtvis då också att ha en vettig ordning på de här styckena. Vad är det viktigaste? Vad krävs för information för att jag ska förstå nästa stycke och så vidare? Ja, fråga. Ja, alltså som mellanrubriker med att du kan ta dig ner till dem. Ja, men det tänker jag, om jag förstår det rätt nu så tänker jag att det egentligen är bara en utvecklad sätt av det här att så som en skärmläsare kan göra att hoppa ner och att du underlättar det även för andra. Så
visst, har du så mycket text så att du kommer behöva scrolla länge, så är det ett jättebra sätt, tänker jag, att kunna. Du får den extra hjälpen att navigera mellan rubrikerna, men då också att ha dem i en tydlig lista överst, så att det och se till att den i sin tur har ett bra typ. För jag upplever ibland att då är de jättesmå, kanske har något väldigt litet typsnitt och så. Se till att de är lättlästa i sig, liksom, och informativa. Ännu viktigare att de är informativa. Yes. Har någon slags kort före- och efterbild på det också. Det här är en text om Teater 23. Den är inte så lång, men den är fortfarande ganska så kompakt. Den börjar med informationen att Teater 23 är en av de äldsta fria teatrarna i Sverige och grundades 1958. Fick vi in det skrytet också till er. Men efter lite omarbetning då, så har den dels blivit ganska mycket mer luftig. Den har också fått en ingress som primärt berättar att Teater 23 gör teater för barn och ungdomar. Därför att vi har gjort bedömningen att det är nog den informationen som man kanske mest är ute efter. Om jag letar efter teater att gå på i Malmö, så vill jag veta vem är det för. Och vi har fått en liten länk som här visar vidare om man vill läsa mer om de som jobbar och så. Här är också någon form av så ganska lång text som har fått både ingress och mellanrubriker. Så att om jag skulle gå in på den här, kanske inte den mest intressanta sidan för flest personer på vår hemsida, men vill jag veta någonting som hände på 70-talet, så behöver jag inte sitta och lyssna igenom hela 50- och 60-talet. Jättebra fråga. Det här är ju liksom, den ligger under om Teater 23, så finns det... Ja, förlåt. Jag fick frågan om det här ligger som en underrubrik under om Teater 23. Och det gör ju, om jag går in i menyn på om Teater 23, då finns det underrubriker i den menyn. Och där ligger den här texten. Så det är ju som att vi fortsätter det här liksom trädet. Eller, trädet sa jag och så visade jag neråt. Men att vi börjar i... Jag vill veta saker om Teater 23. Där kan jag välja att säga, jag vill läsa om Teater 23s historia. Då går jag in på den. Och utifrån det så kan jag också veta, ja men det jag ville veta, det är någonting på 80-talet. Så då har jag möjlighet att navigera rakt ner i en mellanrubrik. Liksom. Och det som händer i både uppläsningsverktyg och som skärmläsare är ju att de här rubrikerna listas efter varandra. Så att man får bara rubrikerna utan text. Och så väljer du vilken av rubrikerna du vill lyssna på. Liksom. Så att du navigerar ju med hjälp av rubrikerna om du inte ser. Precis. Och du gör det ganska mycket när du ser. Bara att då går det det går ofta väldigt oreflekterat. Precis. Men där är ju också viktigt att ha en tydlig och kort rubrik av den anledningen att man ska behöva lyssna på hela rubriken för att sen bilda sin uppfattning kring om svaret på min fråga finns i. Precis. Så det är struktur även i texten. Och till slut då, att använda ett tillgängligt språk i sig. Undvik eller förklara svåra ord. I den mån det går, fråga sig, behöver jag använda det här ordet? Tror jag att alla förstår det? Och om inte, kan jag ta bort det? Kan jag byta ut det? Om jag behöver använda svåra ord, vilket den ju verkligen kan behöva göra, så är det helt okej att förklara det. Anna är en ljussättare. Hon gör det här och det här på jobbet. Då har den fått med sig alla på det. Och kan liksom fortsätta använda det. Och där blir det viktigt igen att vara konsekvent. Har jag förklarat det ordet en gång, att använda samma ord nästa gång, så att jag vet att alla hänger med. Korta meningar och bindeord är ytterligare en sån sak som låter ganska simpel, men faktiskt är en sak som man ofta kan behöva tänka på. Hålla meningar så korta som möjligt och använda bindeord som och att och men. Därför att läsa en mening med ett och kan bli mycket lättare att förstå och hänga med och göra till ett flöde än att ha mycket så kommateringar och sådana saker. Undvika förkortningar. Dels för att det är inte alla som förstår dem. Dels för att det är väldigt få som är överens om vad förkortningar betyder och hur den skriver ut dem. Och det finns väldigt mycket olika regler kring det.
Dels för att till exempel en skärmläsare har jättemycket lättare att läsa ett fullständigt ord än en förkortning som har lite olika punkter i sig och sådana saker. Och automatiska översättningstjänster översätter ordet precis. Korrekt, så att det inte blir översatt på fel. Om man får det översatt så är det mycket lättare att läsa ut. Så att, men också primärt, det är inte säkert att en förstår det lika bra. Att vara konsekvent, och det gäller ju hela vägen, det är ju det här med struktur också. Att som sagt, har jag använt ett ord, har jag använt föreställningar, försöker hålla mig till föreställningar. En vill ju gärna, och det här är så allt jag säger nu är såklart, det finns inga rätt och fel, och det beror på vem man skriver till och så vidare. Men vill jag att så många som möjligt ska hänga med, så är det en bra idé att vara konsekvent i att använda föreställningar. Istället för att ändra till pjäser eller uppsättningar och så vidare. För att så många som möjligt ska hänga med. Sen har jag en punkt här som heter lättläst slash fördjupning. Och det här är en dels var någon fråga som kom upp någon gång. Dels var en diskussion som vi hade faktiskt så sent som igår. Kring att många sidor har ju en sån lättläst flik liksom, med lättläst text. Och det kan en förstås ha. Jag menar att en ska tänka väldigt noga innan en gör en sån flik. Därför att om jag har en sida som heter lättläst och som jag menar ska innehålla all viktig information, då bör en fråga sig, vad är det som gör att jag inte kan ha den här sidan som grundsidan istället? Och kanske i så fall erbjuda en sida som heter fördjupning om jag vill gå in och få mer. Eller liksom, att erbjuda att kunna gå vidare i texten på ett sätt för att få mer information. Så det beror ju såklart jättemycket på vem man vänder sig till. Men om man har en lättläst sida som har all information, då kanske en kan fråga sig om den kan vara huvudsida. Har en lättläst sida som inte innehåller all information, då behöver den ju börja fundera på vad som saknas eller om man behöver lägga till den eller hur den löser det. Så det är verkligen någonting som man ska liksom reflektera noga över innan en gör i alla fall. Och så har vi flerspråkighet. Och när det gäller flerspråkighet så finns det en massa lösningar på det. Vi pratade med någon tidigare om att erbjuda en form av grundinformation på andra språk. Det kan en ju göra. Och i så fall, vi pratade om att förlägga den på en egen sida som i så fall att den har kanske flaggor för varje språk eller någonting sånt. Den kan också erbjuda det om man har en första sida med någon kort beskrivande text, att den erbjuder den direkt på första sidan. Det som jag skulle vilja säga är viktigt om man gör det, det är att i den, om man har en kort information med någon form av grundläggande info, att erbjuda kontaktinformation. Var noga med att det där finns. Vem kontaktar jag? Hur gör jag för att kontakta någon om jag vill veta mer? Alternativt, eller också hänvisa till någon annan som jag tror har bättre språkkompetenser eller som gör liknande grejer. Eller så. Vi har löst flerspråkighet på våran sida genom att vi har ett uppläsningsverktyg som heter Talande webb. Som är Funka som man har tagit fram. Och i det uppläsningsverktyget så finns en översättningstjänst. Det är den här jordgloben som är markerad. Som gör att den översätter automatiskt hela sidan när jag går in och väljer. Så här har jag gått in och valt. Jag vill ha sidan översatt till finska. Och då får jag det via Google Translate. Det här är positivt på det sättet att vi får supermånga språk. Gratis liksom på det. En kan översätta till så himla många olika språk. Och använder man då ett enkelt språk på de här liksom, på något sätt, riktlinjerna i grunden så blir också översättningen liksom, okej på något sätt eller godkänd, alltså tillräckliga tycker vi. Liksom. Sen är det klart att man är en verksamhet som engelska liksom, eller svenska så kanske man vill ha båda två och tycker det är viktigt. Men det är väldigt mycket uppdateringstid det tar att uppdatera allting dubbelt. Och det vinner man ju på den automatiska. Sen får ju helt klart en mer kvalitativ översättning om man sitter och översätter varje sida. Det som man måste ha med sig då, det är ju att verkligen ha en tydlig struktur för att båda sidorna blir uppdaterade varje gång någonting nytt händer. Eller alla sidor om man har fler språk. Så det finns en massa olika
vägar att gå. Det beror på vad den har för resurser och så. Men överlag så gör ju som sagt ett så enkelt språk som möjligt gör det lättare för vilken översättningstjänst som helst som jag också som privatperson kan ta hjälp av att översätta texten. Dessutom, som i flerspråkighet, så vill jag punktera den här teckenspråksvideon som är tillagd här på vår sida. Den läser upp texten på teckenspråk och där har vi också valt att kombinera olika medier för att underlätta för så många som möjligt. Vi får texten uppläst av Teater 23s personal. Vi får den teckenspråkstolkad simultant och den är också textad på video. Det innebär att jag kan både höra och se teckenspråk eller höra och läsa samtidigt eller se det tecknat och läsa samtidigt. Och det underlättar för ganska många människor som har behov av det. Inte minst personer som förstås är döva och bara har teckenspråk som sitt första språk. Men också en mängd människor som kanske använder tecken som stöd och sådär. Så det är något som vi promotar överlag, att kombinera medier. Kombinera ljud och text och bild och så vidare. Men det om text. Och nu har jag dragit över lite grann. Men vi ska ta lunch. Men jag tänker att vi bara, finns det några frågor på det här innan vi går på lunch? Nej? Ni får gå och liksom lura på det. Ja. Vad kostar det? Vad kostar... Ja, vad kostar det här uppläsningsverktyget? Precis. Alltså, i grunden så är vårt arbete med webben liksom, alltså har ganska låga kostnader. Vi har inte så stora kostnader utan de här sakerna har vi gjort själva eller gör själva. Och sen så är det en del tekniska saker som vi måste ha beställt av en webbbyrå som vi har jobbat med, som har kodat in vissa saker till oss. Talande webbverktyget är en sån sak som vi har köpt in. Och som man betalar, det beror på lite vilken typ av organisation man är. Men det är liksom olika tariffer beroende på hur stor man är. Och vilket pris, och olika liksom avtalslängder och sådana saker. Men vi kan ju olika. Säga vad vi har, vad det kostat oss, eller? Jag har inte dem i huvudet, men jag kan kolla upp vad vi betalar av lunchen för talande webbverktyget. Så men ni får veta det. Ja, alltså den innehåller det. Alltså vi tänkte att vi skulle koda en egen sån här, alltså beställa den flerspråkighetsbiten. Men sen så ingick den i talande webbverktyget. Liksom. Så då valde vi att ha den i talande webbverktyget. Liksom. Och det är en meny, man klickar på den så öppnas den. Liksom. Och då finns det flera olika tjänster i talande webbverktyget. Så att det är ett sätt, och där finns flera olika. Det finns Read Speaker som är bara ett uppläsningsverktyg, liksom, som är en annan tjänst och... Det finns flera andra som är mer integrerade i koden. Jag vet att Göteborg.se har liksom en annan tjänst där man bara trycker på en knapp och så läser den ut den sidan automatiskt. Så det är olika. Och där är också en sån liksom på något sätt avvägning på hur viktigt man tycker det är. För att jag tror att de flesta personer som kanske behöver det har det i sina skärmläsare eller i sina Mac-datorer eller i iPhones och så, som har liksom, där det finns den typen av tjänster som kanske används. Jag tycker själv om man lyssnar på text istället, så att jag använder gärna den när det finns liksom. Men som sagt, många som har stort behov av uppläsning har egna skärmläsarverktyg. Det finns också andra saker i det här talande webb som att den kan få texten förstorad och sådana saker. Men det är också ett krav som vi kommer till, att den ska kunna zooma text utan att ha ett sådant verktyg.